Den 15 september så är det ju kyrkoval. Och då undrar jag, varför ska man gå och rösta? Det är precis som i alla andra sammanhang där man har demokratiska öppna val. Möjligheten att kunna göra sin röst hörd. Att kunna få välja in de personer som man tänker man ska kunna ha förtroende för under en kommande period för att kunna styra kyrkan. Vilka viktiga frågor tycker du att det finns inför kommande mandatperiod då kanske? Alltså, vi har ju väldigt stora utmaningar för kyrkan i sin helhet. Till exempel det här med hur gör man för att hålla ihop en rikstäckande kyrka. Med tanke på den utveckling, befolkningsutveckling som är där människor flyttar från glesbygd ut mot kusterna och större orter. Till exempel en solidarisk kyrka, det är en sida utav det. Men sen är ju också frågan om det som också de olika nomineringsgrupperna arbetar med. Hur ska vi använda de resurser vi har i kyrkan, som ju blir lite knappare, för att kunna uppfylla det som är kyrkans uppdrag? Och där i, när vi letar efter det så är det ju så att grundläggande handlar ju om att ge människor hjälp att kunna komma till tro på Kristus. Att kunna få hitta en tillit till nåden. Det handlar om att skapa gemenskaper. Att människor ska kunna känna sig samhöriga med det som är Svenska kyrkan. Det handlar om det här som vi kallar för Guds rikes visionen. Alltså bilden av en tid när intet ont drabbar människa och skapelse. Och där den bilden, den drömmen, ska kunna hjälpa oss till både hopp och handling. Och i detta ligger också något som har att göra med det som har att göra med skapelsens återupprättelse. Alltså frågan om hur vi tar ansvar för livet i sin helhet. Så där har vi någonting som ligger i, vad ska vi kalla det för, som en platta, en bottenplatta för det vi håller på med. Slutligen, vad skulle du vilja säga till den som säger att jag struntar nu och går och röstar, jag ligger hemma på sofflocket istället den 15 september? Alltså jag tror att det är på det sättet att det finns de som tänker så här, det blir som det blir ändå. Och därför så är det ingen mening att jag går och röstar. Eller jag känner ingen av dem som står på listorna. Eller jag har inte hittat något ordentligt program. Och så då. Men då tänker jag så. Försök att hitta den här så att du åtminstone känner någonstans. Jo, men det här tycker jag ändå att jag ska kunna stödja. Det här är någonting som är viktigt just i det här perspektivet. Och kunna på det här sättet också visa en solidaritet med det som är min kyrka. Alltså din kyrka. Som det ju är. Varje kyrkotillhörig är kyrka och det är hans eller hennes kyrka. Och på det sättet också visa, ja men jag vill den här kyrkan i vårt land.